Supercarlight finalen Kevin Hansen och Simon Olofsson i främsta leder efter Tobias Brink och William Nilsson, Sandra Hultgren och Viktor Johansson från tredje leden. Hansen där till vänster fick till en bra start i semifinalen, har gått bättre och bättre. Känner sig trygg bakom ratten, har bra fart, han blir förstås svårslagen. Olofsson då, vinnaren från premiären i Skövde, kan han utmana Brink därifrån andra led? Vad tror du om honom, mästerskapsledaren? Jag tror att Brink kommer att vara smart, han kommer inte ge sig in i fighten i första kurvan. Om inte han är säker på att han liksom drar nytta av det, han måste tänka lite på sin dels startposition här och ledning i mästerskapet. Vad kan Viktor Johansson hitta på? Kan han få till en bra start därifrån? Ruta 6. Ja, det är Kevin Hansen. Och det är Olofsson och Viktor Johansson kommer där på utsidan. Brink försöker att trycka sig in. Hamnar lite utanför banan. Och är bakom Olofsson. Och sen är det William Nilsson och Viktor Johansson och Sandra Hultgren. Nej, tufft ett av Brink. Han gjorde tvärs emot vad jag sa. Han vågar verkligen sticka in näsan. Han vågar chansen. Han vågar ta den där möjligheten att vara trea där. Det var bra gjort. Hultgren tar alternativet först. Utav de 6. Och Kevin Hansen direkt en lucka på det första varvet. Här är han snabb. Har ju fått ordning på starterna, säger han någonting om man hittar. Han får verkligen bra fäste. Kommer iväg. Olofsson tvåa här, sen Brink och William Nilsson och Viktor Johansson. Brink väljer alternativet på det här varvet. Ja, det är nog inte fel taktik. Nu får han fritt. Kan man jaga på. Ser du tidsdifferensen då? Simon Olsson som är tvåa till Brink då kan vara intressant. Som har tagit alternativet. Ja, 3.78 för att vara exakt. Ja, det handlar om delar om det ska gå bra eller är ju under förutsättning att man får till en bra alternativ förstås. William Nilsson är alternativet. Och då kommer Brink att avancera en placering då han är uppe på fjärde plats. Samtidigt som Nilsson är före Sandra Hultgren. Tre bilar har varit i alternativet. Ja, Hansen ser svårstoppad ut som jag har varit inne på. Kampen där de andra platsen blir intressant och Brink då ska kunna vara före. Olofsson och Viktor Johansson som har alternativet kvar. Simon där är 3 sekunder före Brink som har tagit tid. Då talar det mycket Brink och kan på de andra platsen just nu. Och då tar Olofsson alternativet. Och Brink är bra före. Nilsson är före Olofsson som har tappat. Ja, han har inte fått till det bra här Olofsson. Han hade en små styrare. Ja, det är så lite som avgör det här. Dagsformen, inställningen, att man inte har rätt flyt. Inställningen på bilen alltså. Det är så tätt och tufft den här klassen. Det är inte riktigt vart hans dag. Kevin Hansens avstånd till Brink är nästan 7 sekunder. Jag utgår från de som har tagit alternativet, Brink där. Nu tar Kevin Hansen alternativet. Han har ju god marginal. Och Brink nu möjligtvis på väg upp på andra plats. Jajamensan, det är bred marginal. William Nilsson är före Viktor Johansson. Eller kan Johansson utmana där på utsidan nu genom velodromen? Ja, det är intressant att se om han vågar ligga kvar där nu. Nu kommer det bli trångt. Det kommer... Sladda för Nilsson, han snurrar! Kontakt, Nilsson snurrar. Det är Kevin Hansen som vinner den här finalen på ett imponerande sätt. Tobias Brink blir tvåa och Viktor Johansson blir trea. Och därefter Simon Olofsson och Sandra Hultgren.